Det här med prospekteringen. Det går lite hand i hand med det jag var inne på med LinkedIn här nu. Men alltså tänk så här. Varje vecka så ska ditt nätverk expandera. Om du connectar med nya människor. Du eh, engagerar dig med nya människor varje vecka. Du för dialog med nya människor varje vecka. Om du gör det kontinuerligt, inte bara som ett nyårslöfte två veckor sedan är det inte roligt längre. Utan att du gör det kontinuerligt så är det omöjligt att din prospektering inte tar fart. Men i grund och botten så är det här någonting. Det här är ju liksom försäljningens pandemi i alla år. Och det, och det intressanta är att det egentligen är så enkelt så att vi gör det svårt. Därför med handen på hjärtat, pratar du med tio nya människor varje vecka? På riktigt nu, pratar du med tio nya människor varje vecka? De absolut flesta kan inte svara ja på den frågan. Och då räknas inte att du är inne och likar någonting. Kom igen nu. Utan det handlar om, tar du 10 nya kontakter varje vecka eller inte? Gör du det? Grattis, det är 40 i månaden. Kan du sedan hitta ett sätt att konvertera detta, då börjar det hända någonting. Och, men de flesta gör inte det som sagt. Och, och det här gör att vi får en bristfällig prospektering. Vilket i sin tur gör att du får en väldigt chansartad försäljning. Då. Så förstå oh. konsekvensen. Försäljning börjar i roten. Du kommer inte få några magiska meningar som Åh puff så kommer du att öka din försäljning. Ja, ni som har hängt med mig ett tag ni vet att jag kräks när jag hör sådana här saker.